Välkommen till en ny video på kanalen. Det var länge sedan vi gjorde sån här. Men idag hörni har vi topp 200 rewards. Och vill ni se mer sådär framöver, då måste ni smasha like-knappen. Kan vi få över 1500 likes i den här videon, då vet ni tycker om topp 200 rewards. Och vi har som sagt Ronaldo Team of the Week som vi kan få tag på i det här packet. Men hörni, innan vi hoppar in här, se till att prenumerera på den här kanalen för att inte missa saker framöver. Idag ska vi öppna Adventsos pack. Ni kanske känner en Adventso från FIFA 19 och 20. Jag öppnade mycket av hans rewards då. Han är alltid inne i mina streams. Han är alltid där och supportar. Och jag får alltid öppna hans reboard. Så det får vara även den här gången då han når topp 200 för första gången. Då får jag faktiskt öppna reboard, vilket är magiskt. Adventso hittar ni i beskrivningen till hans Twitterkonto. Han är ett troget Arsenal-supporter. Eller en trogen Arsenal-supporter. Och twittrar ganska mycket. Och retweetar och saker och sånt där. Så in där, kika, följ hans resa och utveckling inom FIFA. Han har 1,2 miljoner coins i klubben. Jag vet inte hur hans trupp ser ut. Men det verkar vara här med Rashford, Neymar, Mbappé och gubbarna. Neymar är han. Han har köpt det i alla fall. Så det är en, han har ändå ett ganska bra lag. Det är såklart inte det bästa vi har sett, men det är fortfarande ett bra lag. Vi ser röda här, Benzema, Gabriel och så vidare. Han har gjort Bellerin också, men han har 2 miljoner coins i banken. Och sen har han topp 200 rewards. Vi ska gå in här på spela och så tar vi Division Rivals. Ska vi se om han har grindat för att få rank 1 eller hur det ser ut. Han har 2400 färdighetspoäng i Division 1 och det ser ut att bli rank 2 alltså. Jag vet inte vad vi ska ta. Och vi ska köpa en tradable precis som det var för mig. Nu laggar det jäkligt mycket när jag klickar. Det händer ingenting när jag klickar, men då får vi alltså 4 stycken, eller? Ah! Han var rank 1. Okej, det är 125 comeback plus 2 stycken 35 comeback. Jag såg fel. Det var rank 1 då alltså. Let's go. Fan vad nice. Då har vi 125 comebacks och det händer ingenting när jag klickar för att det är shareplay. Nu ska vi se här. Foot Champions, mina damer och herrar. Vilken plats landade Adventso på? Vi ska ta och kolla. Jag tror att det var topp 100. Nej, det var 141 platsen, 141. Vilket är magiskt klart. Och shoutout till Adventso för att nå 30-0. Det kommer vara 4 spelarval, 300 comebacks, ett ultimatum till weekback plus 125 000 mynt. Och 4 spelarval. Vi har Ronaldo, vi har Haaland, kan vara kul. Neuer, Carrasco, Lukaku, men det är framförallt Cristiano Ronaldo. Mina rewards, de var skit. Sunus rewards, de var skit. Men topp 200, man borde kunna få någonting nice då, kan man tycka. Första spelarvalet nu då. Kom igen, Adventso. Vi klickar, det händer ingenting. Nu klickar vi. Första spelaren, vem har vi? Leno. Han, jag tror han är nöjd med Leno. Han är Arsenal-supporter. En stark Arsenal-supporter. Leno kör vi. 86 rating. Det är bra rating faktiskt. Vi kör på Leno. Let's go. Nästa gubbe. Då kör vi längst till höger. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, där. Kom igen nu. Andra spelarvalet. Vi har Berardi och Bonna. Fula killar. Då ska vi se här. Klickar vi Berardi där. 2 gubbar kvar. Det händer ingenting när jag klickar. Kom igen nu. 2 gubbar kvar. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Näst sista. Huiber. Fernando. Nej! Fernando 85 i rating. Ingen Ronaldo. Ingen Haaland. Vi har inte sett någonting utav dem. Då antar vi ska ta en Fernando. Vi kör på den. Sista chansen på Cristiano Ronaldo nu. Topp 200. Uffe. Alla IE-gudar och allting. Kom igen nu. Kom igen nu. Kom igen nu. Berardi. Ah. Mamma mia. Och bara skulle vi ta. Då kör vi på den. Där har vi den, ja. Och hade ni varit nöjda med de här pixeln i topp 200, skriv i kommentaren så att jag vet det. Fick Leno i alla fall. Jag är nöjd, skriv Adventso. Så ja, det är ändå någonting. Och Ronaldo, man vill ju ha honom såklart, men det är så jäkla svårt att få tag på honom. Men nu hoppar jag i alla fall över till alla pixeln. Det är 8 stycken totalt. Alltså de här, det laggar så jävulst mycket. Butik, boom, tack. Okej, vi har 235, 225, 300 kompakt. Och ett ultimat, okej, let's go. Vi börjar med 35, nej, det blev ett 100 kompakt. Det blev ett 100 kompakt, vi börjar med det. Usch, laggar, skaffa PS5. Det måste jag göra, eller jag har redan ett 100 kompakt, ingen walkout. Ah, det är en board i 100 kompakt. Kan det vara typ en Rashford, Marcus Rashford. Ah, Gway, Ghana Gway. 84 rated. Inte riktigt det man vill ha. Är det någonting annat? Jag tror inte vi kan ha någonting annat. Nej, det är mörkt. Det är mörkt. De här gubbarna. Aj då. Vi diskarderar det där. I alla fall. 10 000 mynt för det. Vi tar och hämtar 35K-packen och öppnar dem. Bra. 35K-packen. Vad får de överstökade? 35K-packen brukar aldrig vara någonting bra. Vi ska bara se nu. Det kommer inte vara någon walkout. Nej. Och det kommer inte vara någon board heller. Sista 35an nu då. Sista 35an. Sen har vi bara spelarpaket. Så sista 35an. Kan vi få någonting överraska oss kanske? Nej. Men det är en board, kan det vara en nice board? Det är bara Marcus Rashford man vill ha. Det är Brasilien, Cam, Oscar eller något sånt där. Ja, det är Oscar eller Talisca, jag tror att det var Oscar. Det vill man inte ha.
Det är dock untradeable-paket. Han hade redan honom. Oscar, untradeable, ja. Då discardar vi allting där. Okej. Då så, 100 kopack, 125. Jag tror jag kör 125 kopacken först, för de är untradeable. Så vi börjar med det här. 125 kopack som är untradeable. Första... Och så är Libertadors kort, så det är inte... ingen walkout, det kommer förmodligen vara en board, men det är liksom ingen höjdare. Kom igen, vi har Joao Moutinho, 18 dubbletter. Oscar Reguilón. Det är inget bra. Okej, han har dem där, vi diskarar. Det här är säkert... han kan ta tillbaka den här webbappen om jag skulle göra det i alla fall. Nästa, 125 kopack. Kom igen nu. Ge oss en walkout. Ge oss en walkout. 125 man. Ingen walkout. Alltså va? Två stycken. Och sen ett ultimatum på weekpack. Kom igen nu. Näst sista 100 kopacket. Vad har vi för någonting? Vi har en walkout. Let's go. Det är Champions League-kort. Det kan vara en fake walkout. Det kommer vara Argentina. Det kommer vara center forward. Det kommer vara en Dybala. 88 i rating. Jag tänkte på Papu Gomez, man kanske är cam. Dybala 88. Jag tror inte han går för så jättemycket, men det kan vara någonting bakom också. Bakom Paulo Dybala. Vad har vi då? Vi kommer att ha Van de Beek, Thiago Silva. Dybala går för 30k ungefär. Van de Beek, vi sparade där. Thiago Silva, upp med honom. Vi discardar resten. 100 kopack kvar. Det där är ändå okej, 100 kopack. Alltså det tar jag. Man kan ändå sälja någon spelare. Men nu kör vi sista 100 kopacken. Gör det bara. Walk out. Nej. Ja, det är sjukt alltså. Det är inte, alltså en walkout på alla de här packen. Vi kommer få en Ilicic den här gången. En walkout på 5 stycken pack som kostar över 200 kronor styck. Galet, det är jättegalet. Får man Haaland eller Ronaldo, det är då det är en dub. Får det inte det, så har det misslyckat. Det tredje dyraste är Neuer på... Neuer är också bra, 141k. Carrasco kostar 60k, Fernando 22, Ding 30, det är så här, ingen mega wow. Men nu tar vi och kör, och Snoken kommer få det här packet. Advenso 30-0, ultimata Team of the Week-paketet. Kom igen nu, vad har vi för någonting? Vi kommer att ha en walkout, snälla nu. Tyskland, Portugal, Norge, Haaland. Det är ingen Cristiano Ronaldo, men Haaland. Let's go för 300k. Erling Braut Haaland. Den är mycket fin. Nu slipper vi. Vi har dock ingen Neuer, men Haaland på 300k. Vi kan ha Lukaku, vi kan ha Carrasco på 60-50k styck där också. Haaland, fantastiskt bra. Jättebra. Jag hade varit supernöjd med det, 300k. Någonting bakom Haaland också. Eller vi har Carrasco 60k. Let's go, Luka Ding för 30k. Ingen Lukaku, men Carrasco fjärde dyrast just nu. Så Haaland, let's go, plus Carrasco. Det här är det bästa du kan få. Haaland är det bästa jag kan få utöver Cristiano Ronaldo. Jag hade varit nöjd med det här. Han skriver diesel. Jag tycker att det här är mer. Jag tror att det här är mer än diesel till och med. Kom igen hörni. Första för streamen. Vi har en Fernando. Gör det omöjliga möjligt. Ja. Sista chans för Ronaldo på Road to Glory. Det var galet om han får det på Road to Glory. 81 på alla förutom en. Sjukt Oscar, jävlar. 100 kopack nu då. 100 kopack. Det är walkout! Är det en inform? Nej, det är en ikon! Vi har en ikon! Vi har en ikon från Italien! Center forward! Let's go! Kom igen, Del Piero, snälla! Eller Gianfranco Sola, let's go! Vi har en ikon från ett 100 kopack! Ingen Del Piero, men det är Gianfranco Sola! Let's go! Del Piero kanske inte är center forward. Let's go, Sebbe! På Road to Glory också! Seven, let's go. Det går att sälja också. What? Så här dyr. Så vi kör till Undvik Packet för Sebbe. Vi har redan vunnit på kontot. Men ändå. Det här är hans Road to Glory också. Vi har en walkout till Undvik Packet. Let's go. Erik och gifta sub också. Och vi har Belgien. Carrasco. Carrasco. 60 går inom. Sen från Undvik Packet har varit Fernando, va? Nej, Carrasco har fått. Vad får vi nu? Har vi en walkout? Det har vi. Walkout till Undvik. Norge, Portugal, Tyskland, Leno, Neuer. Leno, det skulle ha varit Neuer. Leno, okej. Okay. Det går att sämre. Kom igen nu. Sista spelet. Åh, för fan. Haaland! Let's go! Erling Braut! 300k! Let's go! Den jävla älgjäveln. Välkommen in, för fan. Kör vi. Jag var fan!
där. Jag var då fan inte beredd på den där. Helvetes jävla fucking skit. Vem är det? Aholm. Jag var då fan inte beredd på den där. Cristiano Ronaldo och Lukaku. Guld 3, det här är stort, det här är sjukt. Guld 3! Han har fucking 14 vinster! Han är sämst på spelet, så får han det här.